Tennisvärldens anrikaste turnering Wimbledon skakas av ett avslöjande kring matchfixning. Det är BBC som rapporterar att 16 spelare som någon gång under de 10 senaste åren varit rankade topp 50 i världen har flaggats för att vara misstänkta för matchfixning, alltså att ett matchresultat bestäms i förväg. En av dessa spelare ska till och med ha vunnit en Grand Slam-turnering men fått spela vidare trots misstankarna. 2008 granskades samtliga misstänkta spelare men ingen straffades av TIU, tennisens integritetsenhet. Bakgrunden är dokument som BBC grävt fram tillsammans med BuzzFeed som visar att en valslagningsgrupp i Ryssland och Italien vunnit miljontals kronor på fixade matcher. Tre av dessa matcher ska ha spelats i Wimbledon. Och nu säger herrarnas världsetta Novak Djokovic att han inför en turnering i Sankt Petersburg 2007 erbjöds pengar för att förlora en match. Det kändes fruktansvärt, säger serben till Daily Mirror. Världsettan på damsidan Serena Williams känner däremot inte till någon matchfixning. Not that I'm aware of. When I'm playing, I play. I can only answer for me. I play very hard and every player that I play seems to play hard. And I think that, you know, we go, you know, as an athlete, I do everything I can to be not only great, but, you know, historic. And, you know, if that's going on, I don't know about it. You know, I'm kind of sometimes in a little bit of a bubble. Det internationella tennisförbundet ATP menar dock att inga uppgjorda matcher förekommer i dagsläget. The Tennis Integrity Unit and the tennis authorities absolutely reject any suggestion that evidence of match fixing has been suppressed for any reason or isn't being thoroughly investigated. And while the BBC and BuzzFeed reports mainly refer to events from about 10 years ago, we will investigate any new information, and we always do. Everything that comes into the unit is actioned, it's assessed, but as I say, corruption is very difficult to detect and to obtain the evidence to prosecute these people who unfortunately go down that path.